Ska åka tillbaka om en dag? Nej då. Hur långt ska du åka och kolla på den här ungefär? 5-10 minuter. Thank you.
Men sen kom jag på att de håller ändå inte bra bakom. Det kan vara fel. Det är skillnad på att vara
på svenska eller? Ja, det var inte så för timmen. Många ska av här. Ja, det kan vi ta. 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 Ja, det k
Antiklimax. Jag vill ju göra det i förbifarten så här bara wow, och sen gå av. Men så blev det ju inte. Nu. Wow! Alltså. 10 av 10. Jag kanske har gått in i bilden här. Men vad fan.